Den här morgonen har Jakob läst innantill med sina gröna ögon från en lapp. Där det står att det här har enligt Cambridge, universitetet Cambridge, utsett till årets tråkigaste dag 1940 gjorde det. 1956 utsåg de, 1954 utsågs den till det. Just och det är det. Alltså 1900-talets, hela det århundradets tråkigaste dag. Ja, precis. Vi vill ändra på det här. Av olika anledningar, de hade egentligen inget riktigt svar på det. Det var väl bara jävligt tråkigt just då. Massa olika parametrar har de lagt in. Ja, just det. Och då vill vi få den här dagen att bli lite roligare och då har vi fått in vad då? Ja, nej, men vi har helt enkelt gått ut och sagt, är det så jävla tråkigt eller kan man göra det här lite roligare? Kan vi gemensamt skapa? Var det inte du någon gång som försökte dra igång när du, jag tror att du har jobbat här några veckor, så sa du och le. Bara så här, ja, le. Jo. And the world smiles back. Grejen var så här att jag var ute och sprang faktiskt. Och så kom jag till rondellen vid Roslagstull ut mot Hagaparken. Och så möter jag Kristin Kaspersen som kommer i sin bil. Ja. Och hon log så fruktansvärt mycket när hon såg mig. Och det kan jag förstå varför. Nej då, men sprang ju bara över kron. Ja, men hon såg så härligt glad ut. Och det smittade av sig så just mycket det. På mig. Så att jag kände att fan vad det är viktigt med ett litet leende ibland. Vi kan vara rätt dåliga på det. För att man blir bemött därefter också om man har ett glatt humör, så blir folk oftast ganska glada. Jag var inne på ett byggvaruhus i helgen. Yes. Och där var det en snubbe i kassan. Han var så sur och tvär. Så att jag var nästan på väg att säga till honom. Bara, gud vad trevligt det var att handla här just när du är... Fan, man bara, ursäkta, kan man... Ja, du vet, bara så här negativt sur. Och det smittade. Och tänk hur många människor han träffar varje dag i det där jobbet. Ja. Som bara går därifrån och känner sig lite så här, fan vad surt det blev. Ja. Det är ju spiraler upp eller ner liksom. Ja, sen är det inte alltid ironi funkar. Du kunde fan ha varit brutalt ärlig mot honom och sagt, alltså allvarligt, du får ju ta och snäppa upp det, tack. Du är ju surare än surast. Du är så jävla sur. Ja, men verkligen. Men vad gör folk just denna världens tråkigaste dag då? Jo, men de gör trevliga saker. Till exempel Mimi Malm, hon sitter på Arlanda för att åka till Gran Canaria. Ja, congratulations. Congratulations, lite sol och bad. Lova, hovslagare. Hon dricker drinkar i New York. Mm. Oj, och lyssna på oss. Jajaja. Eller inne på vår Facebook-sida. Ja, det tycker hon är helt okej. Och sen har vi en tjej som är faktiskt, ska vi se, hade vi den? Hon är i Koh Lanta och förbereder... Thailand. Det är Thailand, va? Mm. Uppe i, ja, oklart var. Vad hade jag henne? Jo, hon... där! Hon heter Charlotte. Hon börjar morgonen med en happy shake. Mm. Fan det nu är. Ja, i Thailand är det happy ending har man hört talas om, ja, i men Thailand. Happy shake. Happy shake, vad är det för något? Är det hon som... Eller happy meal på McDonald's. det är oklart. Ja, hon ska i alla fall ha förfest i en hel vecka innan Son Kran, som är på fredag, hur det nu stavas. Det blir en jävla massa lapandes av sol också, måste tilläggas. Gud vad skönt. Ja, låter underbart. Det är några som skriver en massa historier också. Jag bara tar den utan att jag läst in mig på historien. Så jag har ingen aning om vad det här blir, om det ens är roligt. Men det är Freddy som skriver så här. Ett äldre par ligger i sängen där det inte varit någon större aktivitet de senaste månaderna. Mannen läser en bok och kvinnan småslumlar lite. Helt plötsligt sticker han in fingrarna mellan benen på kvinnan och börjar röra runt lite. Åh, vill du äntligen ha sex? Viskar hon glatt. Så fan heller. Jag måste bara blöta fingrarna nu, ska jag byta sida. Det här är Vakna med The Voice live i Kanal 5 och på radion.